Vi har en halvtimmes utfrågning här nu på schemat. Och jag vill bara börja med att presentera personen som står bredvid mig här. Jag kan tänka mig att det kanske inte är så många som inte vet vem det är. Men jag har gjort en liten internetsökning här då, och har funnit att i år så blev du nominerad till Stora journalistpriset. Det är en stor grej. Du var topp 5 på Influencer Award och tidigare så har även vunnit eller kommit högst upp. Du har suttit med i Guld Eggs-juryn. Mm. Och du är en maktfaktor på Almedalen och har blivit utsedd till veckans mediemaktmänniska ett antal gånger kanske. Brukar omnämnas som superkommunikatör och har skrivit 3 böcker och ett gäng förord. Eller mer, saken bara förord kanske till och med. Och är i alla fall en av Sveriges absolut mäktigaste digitala kommunikatörer och opinionsbildare. Kort och gott, hon verkar vara lite överallt. Och nu är hon här, så det är kul. Britt Stakston, välkommen. Jaha, tack. Det var sjukt mycket jag måste leverera på de här 30 minuterna. Jag får leva upp till detta. Precis. Jag tänker mig att vi kör kanske en liten kort liksom, där du och jag pratar. Mm. Och sen så lämnar vi över till frågor och så. För jag tänker mig att det är nog en hel del som vill fråga dig massor med saker om. Kanske inte bara den här boken som vi ska prata om, utan kanske lite allt möjligt. Jag kanske kopplat till det vi har pratat om under dagen lite. För det ja, tror det jag också. Är sånt som den här publiken funderar mycket över. Precis, ja. Precis. Men... Ja, men till att börja med då, berätta om den här boken. Tre tweets är ingen folkstorm. Mm. Och är förstås en parafras på att 3 samtal till en redaktion inte heller är en folkstorm. Och det här är ju en diskussion som vi har berört den under veckan. Jag tycker att det också är en aspekt som är jätteviktigt att lyfta in. Det är klart att det handlar om mediekritik, men det handlar också om att göra oss mycket mer stärkta, lite för de av oss som var här på passet innan och hörde Kristina Alexanderssons brandtal för det egna ansvaret och den ökade kunskapen, så är det ju lite det jag vill med mina böcker och även med den här, att man kan vara kritisk mot att hemfalla till att just lyfta upp 3 tweets som ett exempel på en folkstorm. Men å andra sidan behöver vi också goda exempel på där förstås 3 tweets har varit början till en fantastisk förändringsprocess. Så det är ju lite att det är en bra titel, det är en bra parafras på något etablerat inom journalistiken. Men visst, 17 kan 3 tweets vara början på något väldigt bra också. Mm. Så det är det jag försöker spänna in i den här boken. Som ju var tänkt att vara klar till idag. Ja, och varför är den inte klar? Ja, då, varför har inte jag fått läsa exakt. Den inför? Och då handlar det ju om att Blankspot Project kom emellan. Just det. Du kan få berätta lite om det också. Ja, för det var ju det som jag har varit nominerad till Stora journalistpriset förra veckan. Och det handlar ju om lite att faktiskt ta tag i det som... 3 tweets diskuterar, och det handlar ju om en handfallenhet till det journalistiska uppdraget. En förtvivlan i att jag kanske har mött journalister som har velat närma sig de digitala kanalerna och har varit lite för stukade för att jag ska känna mig trygg som medborgare. Stukade inför liten hopplöshet kring att människor är mest intresserade av söta katter på nätet och känner hur 17 ska vi kunna matcha det. Eller med all rätt diskussioner om filterbubblor och så vidare. Men om man då skrapar lite under ytan och bara ställer frågan till en sån journalistgrupp som jag möter. Om ja, men vet du hur du går utanför filterbubblan? Hur gör du? Jobbar du med oviktade sökningar? Så vet de inte vad det är. Och den där frustrationen var ju vad jag ville skriva om i 3 tweets. Så att det faktiskt det handlar ju om...
det handlar ju om att ge makt och en lust till förändring för mig på individnivå, för en journalist ur sitt uppdrag och till en mängd andra aktörer som ju bara har att vinna på att omfamna digitaliseringen. Men då är det ju alltid kul att i realtid kunna testa sina idéer. Det har jag ju då haft förmånen att göra bland annat tillsammans med Martin Schibbye och Nils Resare i den crowdfundade initiativet där vi just ville ta läsarna på allvar och där vi hela tiden har studsat våra resonemang mot de söta katterna på något sätt. För vi tänker att man kan ha både och. Ja. Kvalificerad journalistik och de söta katterna. Liksom. Och det har vi ju med hjälp av 2700 personer som har stöttat oss kunnat bevisa under de här 6 månaderna. Men det har fullkomligt slukat all min fritid till att komma till att det har blivit en sajt det är idag. Och nu har du ju den här dagen och vår rapport då, som du kan lägga in i den här boken. Exakt. Nu, när den inte är klar. Ja, det är skitbra. Det är jättebra. Men jag tänker på det här Blank Spot Project då. För du sa tidigare när vi pratade här ute att man får en helt annan relation till journalisten eller till reportaget för att man blir inbjuden i såna små grupper. Ja, alltså jag upplever ju att det är vi just nu och jag tycker att det är lite fint för jag tror ändå att vi alla här inne kanske var här i morse och hörde resonemangen och tankarna om förtroendet för institutioner och hur aktivism ser ut och är revolutioner bra eller dåligt och jag tror att i den tid vi lever i nu så är det 2 berättelser vi behöver berätta om igen och den ena är den om hur demokrati byggs och jag tror att politiska partier måste step up to the game och faktiskt berätta varför den strukturen behövs. Jag tycker det är naivt att tro att vi ska ha sammanhang där den typen av institutioner inte finns. Vi ska visa hur demokrati byggs. Och den behöver lyssna på nya sätt att bygga demokrati, men det är ett fundament. Och den andra är journalistiken. Och den berättelsen behöver berättas. Så det tycker jag, sen jag började skriva boken så har vi ju fått fantastiskt många exempel vid sidan av Blank Spot som faktiskt jobbar på innovativa och nya sätt. Inte bara så som viralgranskaren gör för att hantera vår digitala samtid men också journalistiska projekt som jobbar på nya sätt. Men det vi ville göra för att just slå ett slag för journalistiken det är ju visa hur journalistik byggs. Vad är det som kostar i kvalitetsjournalistik? Vi är väldigt transparenta, berättar vad varje reportage kostar. Men också att du från första stund när reporten packar sin väska så kan du följa dem. Är du medlem i Blank Spot Project? Vi kallar läsarna inte för prenumeranter utan medlemmar. Mm. För att just betona den här ömsesidiga relationen så kan man följa arbetet i stängda Facebookgrupper. Och då kan man just... Emanuel Cedea befinner sig i Peru, känner att projektet har gått i stå. Han tittar på Securitas roll i gruvindustrin i Peru. Då bjuder han på tankar om det här, hur ett reportage kan gå i stå, att den här väntan. Men han ställer också frågan om det här med att betala för intervjuer. Det är självklart att han vet vad han tycker och tänker om det. Och även vad Blank Spot som redaktion tycker och tänker om det. Men man tar det i en diskussion med medlemmarna. Så att det är ett sätt att väldigt nära få följa arbetet. Men också att visa hur journalistik byggs. Och det tror jag är en komponent också för att stärka människor som väldigt medvetna mediekonsumenter. Att hantera frågor om källkritik och att bli mer skeptiska till just ett resonemang om 3 tweets eller så. Och där tänker jag mig, det var någon i publiken i förra diskussionen som pratade om klassfrågor. När du pratar om medlemmar i den här grupperna så blir det ju liksom, det finns ju en ganska tydlig in och ut. Man kan befinna sig på en eller andra sidan. Mm. Hur ser du på den problematiken att kanske klassfrågan då skulle eventuellt i värsta fall sippra in i det här projektet och att man redan pratar med dem som är initierade och kanske inte når ut till dem som verkligen behöver det? Ja, nej men alltså... Dels är ju all information fri. Du kan läsa alla reportagen och ta del av de flesta tankarna kring projektet. För den informationen principiellt är viktig för oss att vara fri. Vi tror inte på betalväggen som en affärsmodell. Men däremot tror vi att det jag vill betala för är direkt i journalistik utan mellanhänder.
och för den här möjligheten att till exempel få den här insynen. Du måste få något mer värde vid sidan av att stötta ett fantastiskt projekt. Mm. Så att, sen har ju vi en massa tankar. Vi har ju bland annat jobbat med något som till och med BBC fortfarande bara funderar på, och det är att ha jobbat med 360 graders teknik i ett reportage. Jag såg att Medievärlden idag har gjort en längre intervju med Carolina Jemsby som tillsammans med Martin Edström har gjort ett reportage som du kan liksom kliva in och fundera över konfliktmineraler i Burma i ett 360 graders reportage. Och det är ju ett typiskt reportage som när vi var på bokmässan väckte jättestort intresse bland lärare till exempel. Och så att det kan vara ett ingång att hitta nya sätt att berätta. Vi har också gjort små trailers till varje reportage som ett sätt att nå nya målgrupper. Men visst ska man vara självkritisk. På ett sånt kort tid så blir ju lätt ett litet medieelitsprojekt. Mm. Men det är ändå så, Martin Schibbye som är chefredaktör, jag har ju haft förmånen att jobba med kommunikationen runt boken 438 dagar. Jag vet ju Zlatan-effekten kring hans berättelse över landet i aulor som fyller unga och en väldigt blandad publik också. Så just att det finns något att jobba med över tid. Mm. Så du hoppas på att den här tre tweets ska bli en Zlatan effekter runt det. Ja, precis. Ja, men så är det ju. Och gör människor delaktiga. För jag tror att det är lite det handlar om också i relation till problematiken att värdera det vi möter på internet. Att känna sitt eget ansvar och att hela tiden känna ett förtroende i att vända sig i ett sammanhang och ställa frågor och resonera om det man funderar över. Men också se igenom när någon faktiskt väljer att medvetet skicka vidare desinformation. Att det kan finnas ett syfte med det i relation till ett grunduppdrag eller ett perspektiv man har. Och det, där tycker jag ju fortfarande att medierna har jättemycket att göra. Mm. Vid sidan av initiativ som Viralgranskaren som absolut jobbas mycket mer med, så är det ju fortfarande alldeles för vanligt att man bygger hela artiklar på en Facebook-status eller en tweet. Och det är ju att underminera förtroendet, för att människor känner ju igen den här berättelsen och att då inte ange den här källan. Precis som vi hörde på första passet här inne i morse, ett aktuellt exempel från en DN-artikel idag som ju bygger på en historia där någon har berättat något på Facebook. Vad tillför den traditionella medieaktören i det här fallet vid sidan av att det kanske trycks i print och når några fler. Mm. Men i grunden så blir ju journalistikens roll lite vag i det sammanhanget. Och det här Blank Spot Project, så är det väldigt mycket journalist låter det lite som. Typ, även fast du är just vd för det. Ja. Och den här tre tweets-boken så kanske det är lite mer på mediestrategsidan. Ja, men det är men jag är. Hur ser du på din roll? Jag har inget med det redaktionella jobbet på Blankspot att göra, inte alls. Jag funderar över affärsmodeller och engagemangsdelarna. Så det är lite mitt fritidsintresse. Mm. Medans mediestrateg är ju mitt jobb lite. Det. Men det är ju onekligen så att det är kompetenser som jag har nytta av i mitt fritidsintresse. Jag får referera till vår rapport då, som nu inte alla kanske har läst än, men i slutet där så har vi en del rekommendationer som vi går ut till, som vi liksom riktar till en del aktörer, och då pratade vi främst om kanske, och det var en fråga som kom upp tidigare, att vad har plattformsföretagen eller internetföretagen, vad har de för liksom ansvar i det här? Hur ser du på den? Alltså, jag tänker på att det finns ju ganska mycket olika. No. Vi pratade lite om Moss Rank och sånt där. Mm. Men det är att kanske börja på den första nivån. Vad tror du? Nej, men de har ju sjukt stort ansvar. Mm. Och alltså Facebooks roll som liksom faktiskt startade ur ett gäng liksom technördar som hade en idé om en sajt som hade en funktion. Mm. Som är ju mil ifrån den gigantiska plattform som faktiskt dagligdags bedriver publicistik.
men med en extrem otydlighet under vilka villkor. Det där är en jätteutmaning och är otroligt central. Att utmana och att vi som användare ställer krav allt ifrån att reagera om huruvida man kan anmäla säkerhetsmässigt att man är någon annanstans vid katastroftillfällen. Som är ett typexempel, här reagerar många människor som gör att Facebook troligtvis kommer erbjuda den tjänsten vid fler tillfällen än bara när det befinner sig i ett mer sånt geografiska närområden som skapar stort genomslag direkt. Men, och jag tror igen att vi har ett väldigt stort ansvar att inte bara gapa på dem utan också fundera över vårt eget ansvar hela tiden. Så det är ju lite, det är både och. Vi behöver vara ansvarsfulla kravställare också. Det är ju fortfarande så att de här jättarna har ju massor med frågor att svara. Vi vet fortfarande jättelite om huruvida, hur mycket information gav Facebook och Google ifrån sig kopplat till det Snowden har berättat för oss. Det vet vi fortfarande väldigt lite om. Vi behöver hela tiden vara på tå där också. Och då behöver vi också ofta större grundkunskap för att kunna ifrågasätta det. Sen kan vi ju väldigt mycket ändå rösta i form av vårt engagemang och vårt användande av tjänsten. Och det är ju spännande att fundera över, tycker jag, att ju mer, om du känner någon som kan skitmycket om nätet och kodning och säkerhetsaspekter, de använder ju aldrig Facebook. Det där är ju spännande liksom. Och så. Vad betyder det på sikt och så? Så visst ska vi ställa krav på dem, men en av de mest skrämmande och intressanta exemplen och resonemangen om hur mycket vi kan ställa krav tycker jag finns i en rapport som jag har skrivit lite om på Dagens Media apropå IS sociala medieanvändning. Det är en rapport från Brooking Briefs på hur IS använder sociala medier. Och där förs de här resonemangen om att det är väl klart att man kanske ska känna att Twitter borde stänga av alla IS-konton. Men det de då kan visa i en graf är något av det mest skrämmande också. För då visar de ju att när de inte är avstängda så då är det en större bubbla som är lite grå. Så. Och när man då stänger av dem då blir det ett svart kluster som visar att de här individerna kommer inte se något annat än sina egna perspektiv. Och det, jag tycker att det är ett sånt här, en klok påminnelse om vad är det för digitala val vi gör och vad kommer det leda till? Är det av godo att vi kanske ser någonting av den här galenskapen eller kommer det allt ske bara i forum som väldigt få av oss har tillgång till? Någon behöver ställa... Även fast vi liksom skyttegravarna är långt från varandra idag så blir de ju kanske ännu värre, ännu längre från varandra om man skulle stänga det. Ja, precis. Och exkluderande, det finns ingen över, det finns ingen möjlighet till samtal utöver. Det är otroligt utmanande frågor och visar att ibland så behöver det väldigt många kloka personer som sätter sig tillsammans och funderar på konsekvenserna av val vi gör. Så. Yes, nu har vi hållit på ungefär en kvart. Jag tänkte kolla, är det någon som har någon fråga här då till mig eller det Britt kanske framförallt. Har vi någon mic där borta kanske? Någon fråga? Nej. Jag noterade att Marcus Gustafsson på Omni sa i panelen där att det är väldigt lätt att vara kritisk till de här tre tweetsen. Om man har en eller två dagar på sig, kanske lite väl så, just om det är bara tre tweets. Men just när man sitter där vid sidan av en partiledardebatt och ska liksom föra en dialog eller liksom utföra sitt journalistiska arbete så är det svårt att hålla sig helt enkelt. Jag tycker det är en ganska så här, det är någonstans där en del av problemet ligger. Det går så himla fort. Ja. Sen är ju alltså den här typen av händelser som Paris så är det ju direkt olämpligt att direkt börja med någon så här metadiskussioner om vad som gjordes rätt och vad som gjordes fel. Och det är ju klart att det får hända fel. Men det är spännande att använda tillfällen när det har gått fel och resonera med människor som dagligdags möter sådana här utmaningar. Och jag tänker ofta på att jag brukar använda ett exempel när jag utbildar
journalister eller diskuterar om möjliga vägar att förhålla sig till digitalisering, så brukar jag använda ett exempel från Aftonbladet. Dels är det kul eftersom Aftonbladet ju är duktiga på det här och har tidigt förstått att omfamna digitalisering på många sätt och vis. Men när man väljer att publicera en film som spred sig snabbt en dag om den här syriske pojken som räddade sin syster bakom en bil. Och den publicerar Aftonbladet för att dagen efter behöva gå ut med en dementi på att detta var ju en PR-kampanj av en norsk PR-byrå. Horribelt att behöva skapa scener från Syrien för att skapa uppmärksamhet runt Syrienkonflikten. Svårbegripligt på många plan. Men och då, när jag visar den för journalister, så är det skitspännande att man alltid då, faktiskt alltid, finns det någon som genast kommer med svaret att det är cheferna som ställer krav på snabbheten. Och det är ju, och då känner man ju, det är ju inte det som kommer vara journalistikens främsta redskap varje gång, för att snabbheten är inte det man kan slåss med i relation till att vi alla är publicister idag, men däremot källkritiken. Kanske, och det har funnits spännande tillfällen då man har kunnat se journalister som faktiskt vågar i direktsändning, till och med i ett sånt här akutläge då alla vill ha fler perspektiv, vågar säga, jag vet inte men jag ska kolla upp det. Det tycker jag är ett ganska trovärdigt och bra svar att ge idag, och faktiskt måna om att kanske ge sig själv lite tid för att sen kunna komma tillbaka. För vi alla är ju snabba i de där lägena. Så då behöver vi ju någon som har den här journalistiska uppdraget att vilja ge fler perspektiv hela tiden. För mig handlar ju mer, mediekritiken är befogad när man väljer att beskriva. Till exempel när Åkesson intervjuas av Skavlan, så kan man ju i svensk press läsa om liksom en tittarstorm och det stora antalet anmälningar till granskningsnämnden. Men man glömmer tala om den lilla informationen att det här var ju liksom, det här var ju uppmanat. Här uppmanade ju ett parti Smart sina gräsrötter till att anmäla Skavlan-programmet. Och det är ju en liten pusselbit som man gärna skulle vilja ha. Den är ju liksom, för det intressanta är att det blir allvarligt när det rör politik. När en person får Gärringpriset för att man tillhör hästsporten, för att hästsportsfansen har varit duktiga på det. Det är ju en sak, men när det blir politik så blir det svårt. Och då känner man att journalistiken verkligen behöver ge helhetsbilden och kanske se upp för att beskriva det här som just en renodlad tittarstorm. För den stora massan upplevde nog en annan bild och var tysta. Liksom. Man kände bara att det var skönt att han fick lite, att det inte hade blivit ett mysprogram som man hade varit orolig innan. Man glömmer liksom att 90% är ju tysta av oss oftast. Liksom. Mm. Men på temat har ju idag Karin Pettersson i Aftonbladet skrivit en intressant artikel med lite kritik till medieutredningen för att man inte har liksom lyft in i det här första delbetänkandet på 350 sidor, som för övrigt är ett måste att läsa om ni är intresserade av de här frågorna. Det är ju 350 sidor nulägesanalys av medielandskapet, men, och där kritiken är att man har glömt att lyfta fram Avpixlat och andra alternativa sajter på det sättet. Jag tror dock att i medieutredningen har man ju bland annat nämnt, även om aldrig politiken kommer ge sig in på det här, så har man ju funderat över den här gamla tanken som finns någonstans, en slags kvalitetsstämpel. Det törs man ju inte ens prata om nästan, för hur ska någon avgöra vad som är kvalitet på sajterna? Men jag tror att där någonstans så befinner man sig i en tanke runt något som ska vara mot den här typen av alternativa sajter. Det som är spännande med dem är ju att förstå att den logik och det språkbruk som finns på de sajterna, det är ju inte bara så att om du söker på information och är en vanligtvis en Avpixlat besökare, så kommer du ju inte bara pekas på Avpixlats träffar, utan du kommer också numera pekas på Sputnik-träffar, rysk propaganda i svenska kläder, liksom, som har samma retorik och som länkar till Avpixlat. Ekosystemet blir bara större och större. Så när jag läser Karin så tänker jag att det är att kasta sten i glashus, för jag känner att medierna har varit en del av det här, som har skapat de här alternativa plattformarna, men som nu har blivit
ett gigantiskt monster som man känner att man behöver agera på. Men det, och det är en del som jag inte har skrivit om hittills, för det här har ändrat sig de sista månaderna, att medierna har själva börjat få en insikt om sin egen roll i det här. Hur pratar man själv på debattkontorna? Vad har man för ton och tilltal själv? Apropå ansvar som vi hörde i debatten innan. Vi har alla ett ansvar. Och har vi liksom, vare sig vi har 500 följare eller 10 000 följare, och är vi dessutom journalister på en debattredaktion, vad har vi för ton- och tilltalsform till människor? Det spelar också roll. Och hur vinklar vi saker? Hur mycket vinklar vi och dem och faktiskt skapar det här? Och ger därmed också en sån klyfta emellan verklighetsbeskrivningarna, så de här sajterna ytterligare växer. Vi har en jätteutmaning där framför oss liksom, att hantera. Och det låter som att du kommer skriva på den här boken fram till nästa internetdagarna kanske? Nej. Det här är, men det, ibland handlar det om att våga kapsla nuet. Det är lite det. Liksom. Sen kommer det alltid finnas de som tycker att man borde haft med det eller det. Men att våga i vår väldigt snabbt föränderliga tid att kapsla en del av vår samtid och så. Det jag försöker göra i boken är ju faktiskt också lyfta fram exempel på där tre tweets har lett till en förändring eller till en potentiell förändring. Eftersom det är ju ändå det man vill skicka med också. Att vi har ju möjligheter att göra väldigt mycket gott också. Ja, jag hade en avslutande fråga då. Jag kommer från Retriever som är ett någon form av branschföretag då, man kan kalla det. Mm. Vad tror du, hur ser du på vår roll i den här ganska stora debatten, ämnet? Nej, men igår, du jobbar ju också som strateg. Liksom, ja. Så. Igår var jag på Epicenter och lyssnade på Google Sessions där de ju presenterade och gav lite exempel. Så var The Guardian där och berättade om sitt analysverktyg. Och det enda folk var med sig från den här stunden var drömmen om att ha ett eget analysverktyg liknande det som The Guardian har. Mm. Och jag tror ju att det sådana som ni kan ge, det är ju just att hjälpa till i att samla in datan, kanske hjälpa till i att den som beställer datan behöver ju ändå ha en förmåga att analysera den. Vi behöver ju ta oss tiden att, och särskilt om du har planerad kommunikation eller sysslar med digital opinionsbildning, så är det klart att man vill kunna följa strömmar och förstå beteendeförändringar och var diskussionen startar och så. Då kommer vi ju ingen vart om vi inte får bra analysunderlag. Men det ni kan göra, det är att utbilda dem som ber om de här underlagen i att faktiskt tänka två gånger i analyserandet av de här tre tweetsen helt enkelt. Just det. Då är det bra att vi har skrivit en sån här rapport då, så vi kan gå tillbaka. Eller hur? Ja. Men jag glömde säga en sak på den här frågan innan. Det här med att jag känner ändå att det är en ganska lite sundare mediediskussion om källkritik och allt sånt. Det förs ofta och det finns ju så många fantastiska poddar inom mediehusen där man öppet diskuterar saker och ting. Men ändå parallellt med det så finns det ju absolut en ganska osund medielogik som tar sin utgångspunkt i, du kan kalla det för en trolllogik eller sverigedemokratisk logik, som handlar om att när Reinfeldt skriver sin bok så är det ganska solklart att man väljer att fokusera på konflikten med Åkesson. Varför? Jo, för den ger mycket klick. Och det där måste vi se upp med. Så att det är där jag känner att jag tycker nog att Karin Pettersson, det är lite fel slut i tänket, men mycket jätterätt. Men hon sitter ju själv i ett mediehus som har skrivit lika många sådana liknande artiklar. Vi behöver, men det är nyttigt att ändå hon sitter på den plattformen och börjar reflektera. För det är precis så. Sverigedemokraternas agerande och vår oförmåga att ha tagit tag i den. Det här är så spännande. 2010 så var ju alla medierna klev bort från kommentarsfälten. Bara lät det hända.
Då på den tiden kunde vi ju faktiskt räkna. Vi hade kunnat räkna. Jag har intervjuat Björn Söder någon gång liksom, om hur många var de egentligen och så vidare. Den här extrema närvaron, förmågan att som flugor på en sockerbit diskutera de frågorna. Och alla mediehusen klev bort från kommentarsfälten. Det där är en skillnad mot vad som har hänt sedan dess. Och det här behöver vi ju faktiskt ta tag i, insikten om hur det här har förändrat det politiska samtalet, deras förmåga att presentera saker utan riktig faktaunderbyggnad. Det man vill skicka med journalistiken är att våga vara faktabaserad igen också, att inte underskatta det, för det leder ju till att andra anammar samma logik. Det är inte bara mediehuset som anpassat sig till den sverigedemokratiska logiken, det gör politiker också. Det går att slänga ur sig undersökningar utan att det är samma krav på belägg för det mot hur det var för några år sedan. Det där bör man verkligen tänka ett par varv runt. Konsekvent, hela tiden. Och det kan ju vara svårt ibland om man inte har en deadline att jobba mot. Eller om man har en deadline. Inte, jo, man har en deadline. Fast jag menar, på nätet så kan man ju skriva om historien, så att säga, när det kommer fram någonting nytt. Ja, nu öppnar min annan Pandoras box här. Att gå och skriva om det man skrev innan Boden terroristen friskrevs. Det är ju komplicerat också. Eller hur? Men det ska vi inte ens diskutera nu. Nej, det hinner vi inte ens. Nej. För nu är klockan 4. Jaha. Ja. Nu har det känns som att jag undrar vad det här gav er. Men jag hoppas ni startade några egna tankar. Eller hur? Och fortsätt prata om det här och inte glömma sitt egna ansvar helt enkelt. Hoppas jag att jag har skickat med på något sätt. Precis. Mm. Ja, tack för Tack så mycket. Ja.